Varmt välkommen tillbaka till Stacken, jag, Daniel Gustafsson och Kim Hindert. Hoppa. Idag Kim så ska vi ha ett litet utbildningsavsnitt tänkte vi. Där vi tänkte prata allmänt om säkerhetsmedvetenhet. Och så har vi valt ut lite lämpliga ämnen som vi tycker är relevanta att prata om. Så vi gör det nästan i rent frågeformulär. Yes. Jag tänker börja med att ställa frågan tvåfaktor autentisering. Slår jag på den så är allting klart. Ja, och här finns det en jättebra artikel från vår vän Hanna. Mm. Skriver en fantastiskt bra artikel som jag tycker alla ska läsa. Som vanligt, länk i beskrivningen, in och titta på den. Men ha inte en övertro av tvåfaktor Man ska absolut alltid ha på tvåfaktor Det är jättebra för att den kompenserar för svaga lösenord, lösenordsknäckning, robotattacker. Så att över 99,9% av alla robotattacker mot lösenord försvinner med tvåfaktor så väldigt mycket av det gamla hedliga problematiken med svaga lösenord kan kompenseras bort med tvåfaktorautentisering. Så den är jättebra på det. Mm. Men då finns det en känslig fas i Alltid Det är enrollment, det vill säga när jag nyetablerar en tvåfaktorautentisering. Mm. Oftast räcker det med att du har en singelfaktor för att få nyenrolla din tvåfaktorautentisering. Så att, <coughs> den är bra under drift. Enrollment-fasen kan jag bara beskriva hur vi gör det här på City jag, jag tolererar ingen self-enrollment när det gäller tvåfaktorautentisering utan att du måste ha en administratör med på saken. Så det vill säga efter tvåfaktorautentisering har blivit återställd, om en användare har glömt bort sin tvåfaktor eller tappat bort eller bytt telefon eller någonting sånt. Då måste en administratör in och ta bort den gamla tvåfaktorn, slå på så att de kan lägga till en ny själv. Och då i den fasen har jag alltid en direkt kommunikation med användaren. Mm. Därför att om du glömmer din tvåfaktorautentisering och, ja. och hör av sig till mig och säger jag har glömt min tvåfaktorautentisering, kan du ta bort den en stund så lägger jag på en ny? Mm. Ja, det är jättebra. Men då är det ju upp till mig att bekräfta att det är verkligen du och inte någon annan som låtsas vara du. Precis, vem är det som skriver in PIN-koden? Precis, vem är det som slår på den där? Mm. Och det är ju inte svårare än att om du känner de användarna du har runt omkring Då kan du ju ganska lätt och ganska snabbt när en sån har gått igång verifierat att det verkligen är ett användare. Mm. Som nu satt igång den här tvåfaktorautentiseringen korrekt. Och det går ju bra inom företag. Det är svårare i en global jättetjänst som Gmail att göra en sån sak, för de vet ju inte användarna i sig. men men då brukar det finnas sån här jag är inte en robot Precis, som man kan klicka i. Och då såg jag världens roligaste klipp när de hade byggt en liten robot. Det var naturligtvis några, några roliga mm. forskare som hade byggt en liten robot med en pekarm som åkte fram till sin iPad, oh, blipp, oh. och sen så var det min en robot. <coughs> Exakt. Så så bypassar, vi det. så bypassar vi det. Absolut. Men nej, men så, se då. i företagen kan du delegera det här. Om du är ett jättestort företag, många säger att ja, ni är små, ni kan göra det. Mm. Nej, men du kan alltid delegera gruppvis och ha en ansvarig för respektive grupp. Ja, det är ju inte en administratör för 10 000 användare, man som, får ju skala ner det naturligtvis. Som sköter det. Men det viktiga är att de känner användaren personligen. Mm. De kan faktiskt säga hej, är det verkligen du? Och veta i kommunikationen att ja, det här är bekräftat. Det, är mm. liksom inte, det ska inte gå att lura dem med att låtsas svara. Någon annan. Någon annan. Det är lite det som är hela grejen. På de bolagen som du kan låtsas vara någon annan, ja, där är det viktigt att det finns centrala, lokala personer som har kännedom, som vet att här ska egentligen inte du vara. Nej, precis. Så egentligen det vi vill ha sagt är att tvåfaktor är super. Finns det, slå på det, men ta inte det som en automatisk hundraprocentig försäkring att det inte är någon annan som försöker ta sig in Nej, med en tvåfaktor. Utan säkerställ i enrollment, att det verkligen är rätt person som har fått igång den. Precis. Därför att vet du att det är rätt person som har fått igång den, då kan du vara ganska trygg att det är ingen som bara hackar sig in i det här kontot hur som helst. Nej. Men, Just enrollment, alltså du vill säga nu behöver jag återställa någonting. Mm. Då ska man vara extra careful med att det verkligen är rätt person. Vill man vara riktigt, riktigt trygg, be dem komma till dig live. I person, ja. I person. Jag mm. brukar oftast gå till människor jag sätter igång, typ en kommunikationsväg, typ slack eller någonting sånt, mm. som vi ska prata med varandra. Då brukar jag gå live till dem och se att det verkligen är dem när jag skickar ett meddelande till dem. Mm. Efteråt, och se att det verkligen kommer till rätt individ. Precis. Så. Nästa ämne. anti tailgating Vad är det för någonting? Det här är ganska enkelt. Var inte artig. <laughs> Dräm dörren i ansiktet. Om ni har en minnesbild, smäll dörren i ansiktet på folk. Det här med att hålla upp dörren, nej. Nej, det, det kräver sin plats. Det är bussigt att det när du går in i köpcentrumet. Ja, det går lite emot vad vi förhoppningsvis är uppfostrade med. Men vad handlar det om? Det handlar om att jag inte ska kunna smita in efter dig eller komma Precis. in på ditt passerkort? Det handlar om att man ska inte smita in på någon annans accesssystem. Det vill säga ganska enkelt. Även om det kommer den stora brevbäraren fullt med massa paket i handen. Vet du vad? Är det någon du inte känner? Släpp inte in dem. Det här är en viktig, viktig grej från företag. Det här är en ännu mm. viktigare grej. För, därför att det är det absolut vanligaste i just mycket social engineering, att penetrera företag, ja. det är att komma in innanför förtröskeln. Och det kan man ganska lätt göra men, eh, med att klä upp sig som elektriker, klä upp sig som brevbärare, klä upp sig som kaffemaskinist. Och så kommer man in och här måste ju företag ha en vaksamhet och en rutin och här måste ju andra ha en viss rutin. Men det handlar om grundprincipen. Om du släpper in dem, mm. då är det ditt förbff ansvar mm. att säkerställa att de kommer till rätt plats där någon säger oj den här känner jag. Mm. Ja, jag vet vad det här är för någon. Vem tog hand om personen? Då tar jag hand om den mm. från nu. Nu är det mitt ansvar. Men du får inte bara släppa in folk och lämna dem ensamma. Det är inte okej. För hur oartigt det än må låta, men just det faktum att bara komma in i huset räcker ju allt som oftast. Jag behöver egentligen inte komma in i system sen. Jag kan ha ett USB-minne med mig. Jag kanske kommer åt ett korskopplingsskåp. Jag kanske har någon enhet som kan lyssna av något annat. Jag kan ju faktiskt stå där vid min kaffeautomat och fortfarande göra skada. Mm. Vi har, jag har nu eh, tvingat all personal hos oss att skriva på en erinran om Och då har ju många personal sagt att vi har ju inte accessen till de här högkompliant grejerna Nej. Varför måste jag som jobbar på kontoret då skriva på den här tystnadsplikten? Jo, för de har access till dem med access. Mm. Det vill säga, de kan montera in buggar, mm. avlyssningsutrustning, ja. Det finns en anledning till varför trojaner heter trojaner. Precis. Och här blir jag lite sur på ungdomar idag som inte förstår att det refererar till en grekisk mytologi utan tror att det var skadlig kod från början. Nej, det finns en bok som heter Iliaden. Väl värd att läsa. Ja, jag, jag är nästan beredd att ta ett eget poddavsnitt bara för att förklara var det här kommer ifrån. Men ja. trojansk häst är inte datavirus från första början. Men däremot är det ju faktum att du kan bli utnyttjad på det sättet för att agera trojansk häst in i ett företag på det ja. sättet. Så att... Vissa företag installerar bra anti telgating portar där ja. du inte kan gå mer än en och en i taget. Personslussar och så vidare. Rena mm. personslustar. Men även för det, så tänker för. Håll inte upp dörren för någon, utan låt dem komma in på sin egen merit. Det är det vi kan säga hela tiden. Att, ja. ja, att det är inte godtroget komma in eller bli insläppt i huset utan att veta varför. Se till att någon tar ägandeskap för varför den personen är i huset. Nästa ämne, phishing. Pratas ofta om, men vad är phishing? Det är att jag skickar ut massa bluffmail, låtsas vara någon annan. I mm. hopp om att någon till slut antingen klickar på en länk, öppnar ett attachment eller till och med bara svarar på mitt mail. Mm. Det finns ett annat begrepp som heter spam. Just. Det är precis spam. Det är precis vad det är. Om ni har vunnit en enorm enormt arv från en riksläkting ni inte visste som fanns i Nigeria. Men ni ska bara betala 2000 dollar för att hämta ut det här arvet. Mm -hmm. Antingen har ni jättetur eller, eller så är det en skam. Eller som är Och de här kan bli hur avancerade som helst. Mm. En väldigt poppis grej är till exempel, du har ett paket att hämta, klicka på den här länken. Just <här> Mycket av de här vanliga sakerna. Du och, och. Reklamspam kan precis. ju komma rent. Du ja. kan verkligen... Att, det ser ut som en Adidas reklam men det är inte adidas-reklam. Nej, och det här kan ju komma både i mail och som sms också ja. ska vi se. Men Absolut. det är just, precis som Hanna sa, länkar är till för att klickas på. Så mm. vi instinktivt klickar på länken. Vi blir ju nyfikna också. Så vi vi blir bli nyfikna och undrar vad det är och så vill vi klicka på länken. Och, så är det, och speciellt om det står åh du har en paket att hämta, ja, då ja. brukar vi bara klicka på länken. Du har ditt och datt att hämta. Ja. Mm. Här finns det en lätt lösning som jag föreslår i många mm. fall. Använd mobilen för att klicka på länken. Just det. Men ha inte mobilen ansluten till företagsnätverket. Nej. Och det här är nästa. Vad bra att du sa det. Det blir en bra liten segway här in på nästa. Telefonkultur. Mm. Vi hade, det är en diskussion som finns om man ska ha en säker mobiltelefon. Eller om man ska ha en osäker enhet, det vill säga en säker telefon med massor av system. Och så kör man på med MDM-system, alltså Mobile Device Management-system och så vidare. Och så försöker man låsa ner telefonen som man gör med en dator. Det är en taktik. Den var jättepoppis för ett par år sedan. Vi jobbade med det bland annat förut. Men nu börjar trenden bli att man har en osäker enhet istället. Det vill säga så lite eller inga företagssystem alls på telefonen. Och det finns en fördel med den. Och Det är just precis som du säger, du kan använda telefonen som lite av ett kaffefilter mot allt som kommer in. Ett bra slaskfilter. De flesta av de här phishing-grejerna är fortfarande inte skrivna för telefoner. De är skrivna för datorn och att du öppnar det i datorn primärt. Ja. Så att jag vill slå ett slag för använd telefoner, använd mejltjänsten via webbläsaren, inte hårdklient. Just. Eliminera också mycket sådana där skum, skum-skum-grejer. Mm. Och se till att du har ett antivirus som håller lite koll. Även i din telefon? Ja. Även i din telefon. Ja. Även i din dator. Mm. Så att i din dator, öppna dig en mailbrowser. Mm. Gå in via webb, mailaccessen istället för direkt tjock klient. Om du ska klicka på en skumlänk. Men framför allt i första hand, ha en telefon som är en slaskenhet, det vill säga den under ingen omständighet heter knuten till företagsnät företags på något sätt. Nej. Utan du har bara ett rent, här är internet. Klicka på en skumlänk där. Har du ett konstigt attachment som du ändå känner åh, det här vill jag se? Klicka på den. Men läs länken först. Mm. Läs länken om du säger att den är från DHL. Ja, Om, he om urellen heter DHL Company. Någonting, någonting. Mm. Eller DHL 2. Eller ja, precis. Mm. Var inte säker då utan googla det och se vad ska DHL-länken egentligen heta. Mm. <coughs> Därför att Ta inte för givet, utan läs länken och se ser den okej okay ut. Alltså, för phishing -mail, de ser ju oftast extremt proffsiga ut. Ja, för jag ett gäng år sedan var ju så taffligt så att man, man såg att det var någon som hade suttit hemma i källaren och satt ihop, men idag ser man ju riktigt proffsiga ut. Det är loggor och det är kontaktytor. Mm. Man har ju snott yes. information från de här relevanta företagen. Du har snott de standardmejlen som går ut mm. och så har du skickat ut den, så just för att du ska klicka på länken ja. och se vad som händer. Men jag säger det, jag brukar använda min telefon för att klicka. Och så vet jag att min telefon då är faktiskt öppen för att det finns en annan poäng också. Det är ganska enkelt. Folk vill ha sina egna appar i telefonen. Jo. Så är det bara. Och har du möjlighet att ha dina egna appar i en enhet, då kan du vara mer restriktiv i den andra. Yes. Och då prioriterar jag hellre att ha en ren dator för folk att jobba på ur företagsperspektiv. Och sen så har de en telefon som kan vara ganska kladdig. Men då... Vet du vad, vill du ladda ner din egen Facebook? Vill du ladda ner en taxi-app? Vill du ladda ner, behöver inte jag sitta och bekymra mig om whitelisting? Och en massa skumma appar i telefonen. Mulle Mac och Ikea Home Planner. Ja, precis. Men ni kan ge er på att om inte folk får göra det, då har jag 19 personer som sitter och håller andan på mitt kontor tills dess att de ja, ger mig. Så det där så det. brukar ofta vara en känslig strid och så kan man ta diskussionen om det var relevant att ta inte. Men ha en enhet som man kan ha det på. Mm. Som du säger, då brukar man få en större... Ett större okej, okay att man låser ner en dator, för datorn är ju faktiskt på nätverket hela tiden. Och sen kanske man borde ha någon VPN och lite annat som och gott för att inte komma åt de godaste hemligheterna där. Men det är en bra taktik i alla fall. Dels för användarglädje och dels också för att det är ett bra, ett bra kaffefilter mot potentiella phishing-attacker. Ja. Är det något annat som vi vill lägga till som jag saknat? Som vi vill ta upp? Nej, jag tycker att det här sammanfattar åtminstone Just. kort. Här och nu. Här och nu. Och, ja, som tänker tänker för lite grann. Men kommer det skumma mail som ni inte har förväntat er? Med attachment ni inte har förväntat er? Ta en extra sväng och läs dem ordentligt och se på länkarna. Är det här verkligen någonting som ser relevant ut? Mm. Och vad ni än gör. Öppna inte dem på en enhet som också har tillgång till andra nätverk inne i företaget. Nej, det är så det sprider sig. Det är så det får du får bort det. Så det gör. Mm. Har ni andra smarta idéer som ni tycker är relevant att vi promoterar och pushar så hör av er gärna till oss på vår sida citynetwork.se stacken. Har ni andra frågor så ni är ni välkomna med dem också. Men för idag så tackar vi för oss på återhörande. Hubba! <skratt sound>